Sådär. Då kör vi. Hej, farbror Butter. Jag har en. Ja, du måste trycka på knappen. Nej, den andra. Ja, hej farbror Klocker. Ja, han ballar på. Jag har fått paketet. Men vad är det med? Nej, snälla farbror Prosit. Äckligt. Wow. Det var väldigt generöst av dig. Men hur ska jag kunna göra om dem till... Va? Ja, jag antar att det hjälper. Ja, de ska ta över några skurkbarn till Oradon. Det är lugnt. De har säkert låst in alla magiska speglar. Ja, jag gillade alltihop. Det var jättesnällt. Ja, verkligen. Hälsa pappa. Du behöver inte skämmas, Doug. Ibland är det lättare att säga det folk vill höra. Uppför dig, Oradon. Någon ser dig.